Rent. Inte hårt. Inte hårt. Gå tillbaka dit. Okej, bak! Precis, varje gång han klickar så hoppar du undan och bang så går du in igen. Han gör det varje gång. Där, fint. Där, så. Där, ja. In och kör bara. Nej. Då får man stressa ut sig själv. Pressa. Kör. Där. Håll gard. Okej. Bra. Släpp. Mycket bra Lukas. Kombinationer. Bort. Lagslagspang. Fortsätt så. Inte fram. Inte avslappna. Där. Press. Pushkin. Press. Där ja. Press. Kom igen. Där sitter den Lukas. Fortsätt så. Håll gard alltid. Pressa. Så. Där. Lite lättare på kontakten Andreas. Vägg. Bra Bort. pushkick Lukas. Press. Där. Åh, smart. Svara med knä. Vägg hemma. Bra. Du måste ta initiativet Andreas. Han plockar småpoäng hela tiden. Kom igen nu. Släpp. Där. Bra Lukas. Stopp. En teknik som verkligen är säker på. Det går jättebra. Andra, ta initiativet. Hopp! Och bam! Kom igen, han står i ringhörnan. Kom igen nu, fortsätt. Initiativet Andreas. Bra. Mycket bra. Kicken 8 gånger nu. Dags att gå till sidan och svara. Kom igen nu gubben, kom igen. Där, fint Lukas. Stå inte på den chansen. Stopp! Bra